you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah, I'm sad, I know, yeah. Who am I? Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah, I'm sad, I know, yeah. I gave her everything. She took my heart and left me lonely. I think broken hearts contagious. I won't fix, I'd rather weep. I'm lost and I'm found, but it's torture being in love. I love when you're around, but I fucking hate when you leave. Who am I? Someone that's afraid to let go. If you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah, I'm sad, I know, yeah. Who am I? Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah, I'm sad, I know, yeah. That's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah, I'm sad, I know, yeah. Who am I? Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah, I'm sad, I know, yeah. Jag har inte ens kommit upp. Nu har jag. Åh nej. Oj. Åh nej. Jag fick du med också. Ja. Just den gången man inte har någonting som kan rädda från fall damage. Ja. Alltså jag märkte den Star Wars som jag var bäst på var den du inte gillar. Vilken var det? Du vet den här som, den här typ som med garage man stod i. Vad är det som händer? Aj. Alltså jag ska vinna alla förmål. Ja men du vinner, du har vunnit all, typ alla på den här. Jag har vunnit typ alla på de andra. Ja. Jag kan inte köra såna här Song Wars längre. Jag kan... Det är det, jag tror det är för att stormen inte kommer så snabbt. Det är det att jag inte är van vid... Sen är det här bara första matchen. Ah, nej, nej, jag ramlar ner. Jag hade shag. Men
alltså... Alltså jag taggar dig fett mycket. Jag hoppas att de här korta timmarna kör och fuck you, man. Sluta blocka mig. Ja, nu så. Vänta. Nej. Har du musik i bakgrunden sen? Vill du att jag ska ha det? Ja. Jag kan ha det. Ska du ha det? Kanske. Vilken? Det vet jag inte. Nej, nu har jag fått jobb. Ah, ja. Nu har jag kommit igång. Det står 3-2. Det kommer bli... Nu blir det 4-2 till dig. 4-2 någon gång RPG, eller? Nej, alltså 4-2 till dig. Jag har inte en bra år. Jag Vad är det när vi är i närheten? Just det, jag har inte gjort någon i närheten. Då borde jag bara... Alltså... Jag kan inte skjuta som man brukar kunna göra med AK. Nej, alltså... Nu kommer du bli lite. Alltså... Du har ett HP. Inte ett HP. Du, ditt jävla bärhåll, kom hit nu. Nu, så, äntligen, det där var... Jag Alltså jag kan inte aima med AK. Jag kan inte aima med
skämtade med mig. Stormen. Åh nej. Nej! Åh, du skojar. Jag visste att det skulle bli fyra tror jag. Jag sköt mig in i stormen. Oh, ja. Nu fick jag någonting som jag kan, som är bra att ha. Fast det är bara bra att ha ifall jag vet vad du är. Jag är där. Men du är alldeles långt bort. Nu är det lite väl nära. Alltså... Åh oh, nej. Vad skulle jag vara själv? 4-3. Alltså jag tog damage av min sån där. Jag tog bort upp fast själv. Ja, jag tog damage. Jag tog 100 av den. Fast... alltså förra gamet jag fick slut på mats, så därför när man förra jag fick slut på mats, det var därför jag använde impuls. Alltså... Ja, var? Var? Okej. Men vi kör klart denna då. 4-4. Okej, ja. Vi kör sista. Varför det kommer du vinna? Nej, jag kommer förlora. Nej, jag fick sämsta vapnen när du kommer vinna denna. Nej, jag fick sämsta. Nej, men du... Ja, sen fick du säkert typ Legendary Pump, Legendary Scar och en Legendary Hip Sniper och något. Nej. Du är helt... Just det, det där... Inte vad vi har, ja. Nu. Se, du fick ju Scar. Det är Scar, men det var... Du kommer vinna denna. Va? Du kommer vinna denna. Den här blev inte lika lång som vi tänkte, gott folk. Jag måste skynda mig nu, jag måste... Åh oh, nej, du har vunnit. Nej. Ja, du vann. We wanna ball and get lost.